älskade jord. Du blå planet i rymden. Du, vårt hem, vår trygghet, vårt allt. Gömd under vit snötäcke i nord. Prydd med purpurröda rosor i syd. Besjungen av fiskar i havets djup. Prisad av örnar i himmels höjd. Du är vårt hjärta, vår hjärna, lever, njurar och blod. Må vi inte spränga vårt hjärta, inte förgifta vår hjärna, inte halshugga varandra, inte mörda vår själ. Må vi växa i din trädgård, vårda djur och natur, berika vår jord i kärlek och fred. Tack, Lord. Tack.